Hej på allihopa och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Jag går runt i Stockholm nu, jag är på väg till Splay-kontoret. Nu ringer min mobil också. Och sen är det Pride efter det, så det ska jag iväg och lyssna på lite musik och sånt. Så det blir jättebra, ni får hänga med. Nu är vi helt klara med filmningen, det gick jättebra, eller hur? Grym! Yes! Grym. Och ja, vi ska skiljas åt snart. Ja. Sen ska vi ses igen på söndag och spela håll på, det ska också bli askul. Men nu ska jag iväg mot Odenplan och träffa lite kompisar. Hej bitch! Vad är det? Ska vi in här? Duschar med Margot eller? Ja, vi duschade tillsammans. Men gud vad mysigt. Nej, det gjorde vi inte. Där inne finns det en massa studios. Jaha, så det är det här också en studio? Nej, kom. Okej. Okay. Så i den här studion... What's up? Oh my god, man får jag få vlogga. Damn, alltså, ingen har vlogga. Är den på? Oj, hjälp, den är upp och ner. Nu ska Omar och Manfred gå hälsa på fans. Nu ska jag vlogga. Nu kommer de närmare mig, nu är jag rädd. Alltså Omar, du ser jätteläskig ut. Jag vill också vlogga. Jag har lärt mig att stänga av den här kameran nu. Vänta, jag kan stänga av den, vänta. Du stänger av här. Nej, men du kan. Tack Manfred. Jag älskar dig Manfred, du är vår största idol. Skojar med mig, jag förstår det. Nej, jag vet inte. Omar, du har inte glömt nycklarna, okej? Okay? Jag kollar, kan du fucking wait. Är de där? Ja, de är där. Oj, nu ska han bryta sig in här också. Okej. Okay. Och nu låser jag upp. Va? Det är jättekonstigt. Så what? Alltså grejen är att vi är ju typ inne, bara att vi inte är inne. What? Okej, så det här är problemet. Man kan låsa upp och låsa. Men det finns liksom inget sätt att öppna den på, för att den är fortfarande låst på något sätt. Det här är fjärde personen i den här familjen som jag ringer för att se om någon svarar. Det känns som att vi sitter i fängelse nu typ, fast egentligen är ju vi fria. Det är bara rummet, vi kommer inte in. Det heter alltså utelåsta. Just det, vi är utelåsta, så heter det. Eller drömmer vi nu, eller vad fan är grejen? Alltså hur fucking konstigt är det? Det finns liksom ingen fucking förklaring. Vadå där inne? Oh my fucking god, jag visste att det fanns ett jävla fucking oh my god! Hej fucking då! Nu är we're in bro, we're in. Alltså Omar, vad sjukt. Hur kunde vi inte se det där? Hur kunde du inte se det här? Ursäkta, du bor här. Jag visste inte att det fanns ett fucking du år. Bor här, jag har varit här två gånger. Tre gånger, fyra, fem. Jag har aldrig behövt låsa upp den här jävla grinden. Det är inte mitt fel. Nu ska jag duscha och sen drar vi in till stan för det är någon Pride. Det är konserter och allt möjligt. Så att... Kom nu Omir. Omir. Vi ska se på våran kompis Datt. De kallar mig för bög, jolla discofreak, glitter pojken jävla skit. Som ska sjunga om typ så här en timme och vi måste äta först. Jag vet inte vad vi ska äta riktigt. Ja. Det här blir bra. Tack så mycket. Det här var så gott. Var du kan stanna. Vi kan flyga genom fönster bara. Sådär. Hej! Vi står på artistgästlistan. Okej. Okay. Vad ska vi få nu? Oh, nu ska vi få Pride band. Välja bandet som armen som ska bli vacker. Det blir jättebra. Ser du vilken fin ring jag har? Ja, oh my god. Tack så mycket. Yes, tack. Svenska. Daff och skäll av FBI. Är det bra eller? Jättebra. Bra där. Daff ska sjunga om 5 minuter. Fett taggad, okej. Okay. Det var jättebra, det var så snyggt.
Vi ska faktiskt dra härifrån nu, det var askul att vara här i alla fall. Det var min första pride. Och det var, alltså jag sa precis det, men det var så kul. Så där är jag hemma igen och det är jättesent på kvällen. Jag tänkte bara säga tack för att ni har tittat på den här videon. Det gör mig väldigt glad. Ifall ni tycker det var bra för ni tycker på tummen upp så blir jag ännu mer glad. Och så ses vi nästa månad ut någonting om varje måndag på min huvudkanal. Puss och kram.